Nu är vi tillbaka med en ytterligare en handanalys. Och idag tänkte vi gå igenom ett litet koncept som är viktigt när man spelar poker. Jag sitter i stugans homegame på onsdag klockan 19 och har en bra stack. Jag har 40, över 40 big blinds. Och det kommer till mig på cut-off med S5. Vad ska man tänka på i den här situationen, Timothy? Den första tanken jag tänker om de här skedarna, det är att kolla runt. Men vad är stackdjupen på resterande spelare bakom mig? Och som vi ser här så har ju den spelaren som har mest här har cirka 6 big blinds. Så vi spelar ju 6 big blinds effektivt. Det är ett ganska viktigt koncept att tänka på generellt sett. Att man har koll på stackarna runt omkring sig, så man inte bara spelar kinstack så att säga. Utan här har vi ju 5-6 big blinds, vi har S5 off, vilket är en superhand i det här läget. Och jag förväntar mig att Bengan stoppar in keramiken. Absolut, och det är viktigt att tänka på det att jag säger att jag har 40 big blinds. Men vi spelar ju inte 40 big blinds, vi spelar ju 6 big blinds i den här situationen. Och jag lyckas gå all in. Och som vanligt så har jag extremt mycket tur. Det måste man ha när man är världens bästa. Så är det. Det är precis som det här med hockeymålvakter och stolpar. En bra målvakt har stolparna med sig. Precis. Vi ses nästa gång allihopa. Ja, det är bra. Tack, hej.